vlogga. Du får säga till mig nå. Men tja, det är Penny. Jag hade tänkt att vlogga lite. Eller Sirra och en tjej som sover över. Väldigt puckad. Nej. Fy fan! Slå till med vaskväskan. Vad ska det göra? Men okej. Gör det inte igen. Jag ska sova. Nej men vad fan, inte hårtom. Inte tandborsten heller. Hon är galen. Nej! Hon har... Ser ni något här inne? Nej. Inte attackera med tandkrämen. Okej, igen. Pappa. Snusar. Och fis. Och fisar. Så ser det ut i mitt hår. Bajskorv. Nej. Och jag är ögonfilmation. Toilet. Toilet. Oppa, toilet. Så. I'm so beautiful. I'm so beautiful. I'm so beautiful. Pappa, kan du fixa det där? Sam. Du kommer sen. Ja, jag kommer inte. sover. Hur kan jag komma när jag sover? Nej, men alltså. Här är där. Okej? Jag har gula tänder. I'm so fresh. You can suck my nose. I'm so fresh. You can suck my nose. Some bitch. Shut up, motherfucker. Okej, det kanske blir lite mörkt här, men... Så... Lampa! Jag är Gud. Som bara... Wow! Wow! Jävlar! Jamskar. Det är bara en sak. Jag filmade. En del tycker att det här är pyjamas. Men det är då. Allting växlar på Penny idag. Ikväll så... Ja, just det. Men hallå? Tisdag kväll. Ska vi lösa mitt rum då? Nej, Lida måste komma in. Ja, men jag har inte fått nyckeln. Pappa, kan vi få en här låsbakgrund? Nej. Varsågod. Men Liam, kom nu. Nej, Liam ska väl titta på sin pyjamas samma. Ja, Och borsta tänderna. Jag har gjort det. Jag har borstat. Ja, du borstar tänderna så slarvigt. Nej. Jag har gula tänder. Nej, titta. Okej, lite snabbt. Jag är ett gula årsvän. Vad gör det? Sen, magen. Jag är smal i alla fall. Pinne. Mitt face. Dubbelhaka. Jag kan inte andas, men... Det här var nog allt för den här gången. Så... Hej då.